Vi vill få folk att vakna upp från den här Pippi Långstrump-psykosen. Det här landet är inte frid och fröjd längre. Och vi vill få folk att fatta att med de som inte vill prata klass, de kan dra åt helvete. De kallar dig för langade. De ser dig som en kriminell. Så gör dig bara stackade. Vägen till himmel kan vara genom hel. Glöm aldrig. Det finns alltid en som hör dig. Alltid en som ser dig. Som alltid är med dig. Aldrig själv. Men det är han. Mitt namn är Sebbe Staxet och jag är rappare och frontfigur i gruppen Kartellen. Och det här programmet, det handlar om förlorarna i dagens klassamhälle, nämligen underklassen. Varför får alla som redan har allting ännu mer? Och vi som har ingenting, vi får just ingenting. Det här programmet, det handlar om en förlorad generation. Om brända bilar, flygande gatstenar, skrik, panik och en förlorad ungdom. Det här programmet handlar om underklassen. För Sverige 2014 håller på att förvandlas till en fucking kyrkogård. Storstaden är 60 fotar oss. Det är grovspan. Till och med på kyrkogården. De är horbarn. Klick, klick, klick. Från en tonad sedan. Fuck aina. Och det sambandscentralen. Vi är filter på en fitter. Sen pam, pam, vi tar er. Står och gråter blod vid en brors grav. Storstad. Ja, jag behöver bara säga stå där. För jag ville säga ja, vi. Det där skit är vi. Okej, kör. Vad heter den? Redo. Han är redo för allt förutom kronofogdsutmätningen. Nej, vet du. Nej, men det är bra. Hela projektet med underklass, det är ju musik. Det är att ta de här som aldrig skulle vara i en studio. Ge folk som ingen lyssnar på en chans att prata av sig. Liksom. Och vi kommer bli kraftigt kritiserade för det. Men skitsamma, det är så det ser ut i de här områdena. Så. Även om makten vill blunda för det här så gör inte vi det. Sensmoralen med den här låten är inte att uppmana någon att bli kriminell. Det är att beskriva en verklighet. Vad som har hänt på 8 år, det är katastrof. Det är klassklyftor på steroider liksom. Den som är offret i hela klassfrågan, det är ju underklassen. Det är de som får äta skiten. Det är de som lämnas och det är de som glöms bort och sopas under mattan. Har du inte suttit är du inte välkommen. Kacka min bror. Vad de tror, grabbarna vet att det är kallt där vi bor. Och kackalackorna som alltid snackar skulle inte klara sig en kvart i våra skor. Kartellens tidiga låtar fick kritik för att de romantiserade gangsterlivet. Idag är texterna mer politiska, men de skapar fortfarande debatt. Hiphopgruppen Kartellen är aktuella med en ny skiva. Och redan den första låten som premiärspelades idag väcker en del frågor. Sebbe fucking Stacks gör vad han vill. Så Säpo är ni med, jag kommer ett hot till. Yo, Kunskata med Soran, hade jag varit med. Hade jag tagit järnröret och lagt om i koma alla tre. Låten Svarta duvor och Vissna liljor skapade en het diskussion om yttrandefrihet och vad som kan tolkas som hot. Vi funkar Jimmy kul och blå, hissa i en flaggstång. Landet vi nu bor i är fan krokigare än kungen. Dra till Djursson och fråga brokigaste ungen. På P3 har man bestämt att låten bara får spelas om programledaren kommenterar innehållet. Det är flera namngivningar av olika folkvalda politiker i en slags hotfull inramning som gör att den kan uppfattas på olika sätt. Kartellens nya projekt är ännu mer hands-on politiskt. De planerar en kampanj i förorterna för att få folk som inte brukar bry sig om valet att gå och rösta.
Det är för mycket musiker i det här landet som inte säger någonting och bara lallar runt liksom. Så vi vill inte vara en av dem, utan om man chans att ta upp viktiga ämnen som makten väljer att blunda för, så tycker jag att man har ett ansvar också att göra det. Speciellt om man håller på med hiphop. Redan de första mixtaperna blev succéer för gruppen som Leo, kinesen Carmona, startade inifrån en finsk fängelsebunker. De har släppt 3 fullängdare och är nu en etablerad men omdiskuterad del av musik-Sverige. På väg hem i AMG, skottsäker väst. Klockmän i loppet, man måste vara rätt. 14-åriga flickan sökt efter kärlek och självförtroende. Men smutsiga hjärtan har gjort henne beroende. Frontfiguren Sebbe Staxet har också breddat sitt uttryck och gjort teater. Han både skrev manus till och spelade i pjäsen Medans vi faller om gängkriminalitet och utanförskap. Fortfarande finns det de som kritiserar Kartellen för att de glorifierar kriminalitet. Men själva beskriver de sig som politiska debattörer som använder musiken för att förändra samhället. Yeah. Lyssna, jag vill se alla här inne resa sig upp och sätta upp en hand för ett enat Sverige mot rasismen. Mäktigt, kärlek. Anledningen varför vi är här är för att jag ska bevisa att samhället liksom har lämnat de här utsatta områdena. Alla de här utsatta områdena utan tillsyn. Och vad som försiggår här, det kommer inte ut i det stora Sverige. Och till exempel som att det är skottlossningar varje vecka ute i miljonprogrammen. Och de flesta rapporteras inte ens i media. För ett tag sedan var det... Just här vid det här huset så berätta vad som hände, Nebi. Vi var uppe i centrum, jag minns den här dagen. Det var en skoter som snurrade runt, folk hade sett han. Och man är ändå alltid extra uppmärksam, vet, om det kommer någon mörkklädd på en skoter här ute. Sen han kom ner där och så satt grabbarna här. Och ja, han började avlossa sin pistol, han tömde hela magasinet. Han, min polare som sprang in i porten, han missade den kanske med en halv meter, det där huvudskottet. Och han är lite längre än mig, så att den hade suttit i huvudet. Ja. Det är inget ovanligt, men... Vi ska spela in videon här i källaren. Alltså, vi behöver vara inomhus, det ska se fett ghetto ut. Ja, men det vi kollar. Det är en strobb i ditt ansikte. Hur ska du kika? Neråt där, ja. Ta inte in dem ens. Vänta. Det kanske är en massa folk där inne som inte vill bli filmade. Oj, sådana här grejer kanske inte kameran får se. Vad är det där för något? Förklara till kameran, vad är det? Vi har ju access till de här områdena, så vi kan ju precis ta med er där och visa. Kolla, den här killen har fickan full med skott och en pistol innanför jackan. Det är så mycket misär och utanförskap liksom i de här områdena. Och vi känner att vi kan beskriva dem, för vi kommer därifrån. Kan du visa hur den jackan bara har? Nej, jag skojar. Nej, det är den här bilden vi har beskrivit hela tiden och de säger bara ni romantiserar, vadå? Vi beskriver bara verklighet. Vi ska inte snacka om det här, vi ska snacka om videon. Vi ska göra video, vi ska göra scener här. Vi ska göra här. Här i den här, tänkte jag. I den här gången. Här. Så i den här gången där vi gick. De säger att det inte finns getton i Sverige för alla har en chans. Med handen på hjärtat kan du inte säga det i dagens Sverige. Om du åker ut i de här områdena, för man har inte en chans. Det finns inga advokater, det finns inga läkare, det finns ingen att se upp till där förutom den lokala rånan, den lokala knarklangaren. Och det är han som har pengar, det är han som har makt och det är han ungarna ser och det är han ungarna vill bli. Så jag tar bild också. Det här är ingen chokladkalender.
Det här är knaskalendern från januari till december. Free choka, mannen. Ja. Yeah. Brod, jag behöver sprit, ge mig lite ångestdämpande. För många fler av mina bröder kommer att bli hämtade. Alliansen kör kvasten med hela jävla trakten. Kriminalvården säger våra sängar, de är bäddade. Så fucking less på, det mesta man är ghetto. Har man inga para här, då kastar man ett kilo. Det är ingen peace, love och understanding här, mannen. Det är en fett smutsig motherfucking värld, mannen. Jag svar, mannen, du varken smidig eller kvinna. Men varför? Varför? För de bryr sig inte om oss i förorten. De skickar några polisbilar som åker runt de här områden. Bara runt, runt, runt. Och är, ser man ut så där eller så här så är man automatiskt misstänkt. Så du kan bara gå över en väg, de stannar dig. Du sitter i en bil, de stannar dig. Ut med dig, visiterar dig, gå igenom bilen in till stationen. Du får sitta där 8 timmar, släpp ut den igen. Hatet, man är rädd för den alltså. Vad små barn är kapabla till, 13-14-åringar, ställa sig och kasta alltså sten, molotovs mot polisbilar, mot våran, alltså, det är de som ska försvara oss. Vad har de här ungdomarna för bild då? Det måste ju vara något som är fel. Det är inte fel på alla, alla är inte dumma i huvudet här ute. Alla har ju, alltså, det finns begåvade folk, fett med talanger här ute, men när man inte har valen, vad ska man göra? Om man kastar en människa som inte kan simma i en bassäng, han kommer ju drunkna. Och det är likadant här ute, alltså. Ja. Jag känner ju folk från båda världarna och det slår mig hur det kan vara sån skillnad. Jag går med de här inne folket och då man blir helt så här, shit vad bra det är här, du vet. Och sen så kommer man ut till mina bröder ute i orten och man bara, shit vad knas det är här. Så jag slås ju av den där skillnaden hela tiden. Och det är väl antagligen därför vi är argast av alla liksom. Om du frågar folket där ute i programmen liksom, de är ju också lacka, men de... Många vet ju ingenting annat. De tänker att det är normalt liksom, att man ska behöva stjäla vad man äter och att man ska behöva sälja knark. Och de tänker att det är normalt. Det är så livet ska vara, men det är ju inte så livet ska vara. Sverige 2013. Det brinner bilar i flera av landets förorter. När polisen försöker ingripa viner det stenar runt dem. One thing is clear. That Sweden we imagined of consensus and harmony is no longer the Sweden of today. It may have been imaginary then, it certainly doesn't exist now. Det börjar i Husby och snart står nyhetsreportrar från hela världen där med rynkade pannor och försöker förstå vad som händer i sagolandet Sverige. Husby is not some slum that the Swedish state has effectively abandoned, and these signs are an indication of that. A daycare center, a baby clinic and parenting advice, and there are also plenty of youth clubs in the area too. But despite all this, there is clearly something still going wrong. I TV sitter statsministern och svarar på frågor om vem som bär ansvaret. Jag kan absolut ha diskussioner om att det möjligen finns annat. Men jag hävdar i alla fall att här finns en kärna av män som tror på våld som arbetsmetod. När man söker förklaringar till våldet uppstår två läger. De som tycker att ansvaret ligger hos individerna som tänt på, och så de som menar att det är ökande klassklyftor som är orsaken. En tid innan bränderna kommer en rapport från OECD som får stort genomslag i media. Den visar att inkomstklyftorna i Sverige växer. Och tidningarna skriver om att de allra rikaste, miljardärerna, blir fler. 136 stycken superrika svenskar finns det nu. Men att inkomstskillnader skulle vara ett problem är det inte alla som håller med om.
Folkpartiets ekonomiska talesperson Carl B. Hamilton är inte oroad utan tycker att det är bra med ökade inkomstskillnader. Folkpartiet vill ju att människor som utbildar sig ska ha större avkastning på sin utbildning. Människor som tar ansvar i arbetslivet ska ha en bättre ersättning för detta. De som tjänar bra verkar i alla fall vilja hålla ihop. För skillnaderna ökar också när man jämför hur stora inkomster folk har i olika bostadsområden. I villaområdet Ålsten i Bromma var medelinkomsten 2011 fem gånger så hög som i lägenhetsområdet Rinkeby. Det finns en hel del statistik som baserar sig på just var folk bor. Vi förtjusta i att gruppera individer så. Och när man gör det så visar siffrorna på att många med låga inkomster eller som inte har jobb alls bor i det vi brukar kalla miljonprogramsområdena. Det här har politikerna såklart uppmärksammat och därför satsas det en hel del pengar på olika projekt för att förbättra folks levnadsvillkor och för att höja områdenas status. Den här alliansen har... Det är ingen annan som har satsat så pass mycket pengar, tid och engagemang. Det har aldrig någonsin gjort så mycket på så kort tid. Sedan de byggdes har förorterna sett som projekt. Som platser med specifika egenskaper. De har aldrig fått vara en vanlig, gråtrist plats där folk bara bor. Tja, brorsan. Läget? Men dra hela grejen så att jag fattar. Du vet, privatiseringarna och du vet, nedmonteringen och välfärden och ökade inkomstklyftorna. Det där är alltså en ekvation av nyliberalism. Men vad ska vi göra så rent actionmässigt? Ska vi åka runt och tala eller vad? Lyssna, det vi gör, brorsan, det viktiga här. Och vi kommer dit till olika ställen, torg. Alltså som de här politikerna gör, brorsan, när det är val. De kommer att ställa sig på torgen och snacka. Vi ställer oss också och snackar. Men vi spelar låter emellan. Prata om det där fast på deras språk. Förstår du? Från det akademiska till ghetto svenska, översätter det liksom. Ja, absolut. Men det vi ska göra, brorsan. Så du vet ju, vi kommer till de här områdena, de gillar oss. Ett av våra största mål är att få folk som inte röstar, aldrig brukar rösta och förklara politiken för dem så att de använder sina röster och går och röstar bort dem också, förstår du? Hur politiker uttrycker sig exkluderar stora delar av underklassen för att de har inte utbildningen så de förstår inte ens vad politikerna vill säga med sina svåra ord. De sitter och kollar på de här debattprogrammen och bara, vad fan snackar de? Jag förstår ingenting. Och så byter de kanal. Så vad som man måste göra är att göra politiken mer folklig. För att du vet, om du sitter och pratar med en människa om en sak han inte vet någonting om, då kommer ju den människan automatiskt känna sig dum. Och ingen vill känna sig dum och då lämnar man sig hellre utanför det. Och det är därför valdeltagandet ute i de utsatta områdena är så mycket lägre än i de privilegierade områdena, för de fattar vad politikerna håller på att säga. Och hade underklassen varit skolade i politiken, då hade valresultatet sett annorlunda ut, för då hade de tänkt att shit mannen, de håller på att knulla vårt land, vi måste gå och rösta. Bra brorsan. Bra. När kartellen började så var det liksom, sen nästan startade det, han hade fått en felaktig livstidsdom. Han var ju skitsned. Jag var 21 år gammal, jag var fuck allt liksom. Ja, jag bara dans, kom igen. Då var vi kriminella, vi körde liksom. Vi gjorde vad vi sa i låtarna. Nu är vi inte kriminella. För nu är jag rappar om andra saker och om de sociala problemen som jag kan visa upp för hela Sverige. Jag har ju sett det inifrån, jag vet hur fuck det är. Det här är Chaka. En av mina bästa vänner och en av grundarna till kartellen. Ja, jag har varit kriminell, jag har haft miljoner. Jag har varit dollarmiljonär och jag har haft allt som man kan ha. Mansions, bilar. Men det är ingenting som är värt någonting i slutet. Vad som är värt någonting i slutet, det är familjen. Kriminalitet slutar bara på ett sätt. Antingen fängelse, döden eller total förgörelse. Det är det enda det slutar på. Ut
utanförskap är vad som skapar kriminalitet. Och känslan av att vara utanför och att inte få vara med. Du ser på andra människor och tänker, varför får de ha det så här och inte jag? Och sen tänker du, fuck dem, jag ställer mig här och gör vad jag vill i ren protest. Och sen så kollar du bredvid dig så ser du tre andra ungar som tänker exakt samma sak som du. Och sen, det är så det börjar liksom. Allt grundas i utanförskap. Och utanförskap föds av klassklyftorna. Så allting hänger ihop. För jag har ju varit helt empatistörd liksom och helt avstängd under så många år. Men jag är inte det idag liksom. Men det har ingenting med samhället att göra, utan det har ju med min tro att göra, att jag hittar Gud i mitt liv. Gud ger alla en chans. Man kan inte säga samma sak om samhället liksom. Jag hade på 2 månader 6 nära vänner som dog. Och ingen av dem hade fyllt 25. Så kan du ju gå och fråga i någon i de privilegierade områdena har varit med om samma upplevelser. Och döden är normalt för oss i underklassen. Att folk dör liksom. Olyckor, båg, överdoser, mord. Allt det där är normalt liksom. Det ska inte meningen att man ska gå och läsa 1980-1990 på gravarna liksom. Det ska inte vara så, men så är det. Sverige håller på att förvandla de här områdena till en kyrkogård liksom. De håller på att begrava Sverige. I'm running, running through the jungle, running like a slave through the underground tunnel. Told y'all niggas better get these bitches, cause I spit till my lips need 16 stitches. I am lyrical intrusion. You bitches. Jag är på väg till Södra Teatern och träffa Lou Kauppi, min favorit teaterregissör i Sverige. Och vi ska snacka om att göra Medans vi faller del 2. Jag känner att det är dags för en ny teater. En ny skandal. Hej Lou, läget? Ja, det är bra. Ja. Alla. Ska jag prata med Leo? Ja, det är kinesen. Tjena! Vi och Sebbe ska snacka framtid. Vi ska snacka framtid, hur vi ska förändra världen. Let's go. Anledningen varför jag vill jobba med Lou Kauppi, hon har lite samma bakgrund som vi i kartellen. Liksom. Hon har en trasig bakgrund. Och... Där är jag. Där är det ju. Där är jag. Nej, fan, vi är utstängda som vanligt. Är det där den finaste platsen, eller? Ja, det där. Men då ser man ingenting. Det är det som är det. Men hur är akustiken om man ska ha musik och sånt? Det är skitbra. Håll käften på dig, din jävla plitjävel. Ja, man hör ju. Ja. Fan, jag sätter mig här, Sebbe, så kör lite. Medans vi faller. Marknaden styr världen och marknaden får världen att gå runt. Alla jagar en sedelbund. Nej, aktieägarna bollar med kapital. Jag bollar med små bollar av kokain som jag säljer för 800 spänn grammen. 3500 för 5 gram gatumatematik. Som att 100 kvadratmeter boende på Östermalm är värderat 7-8 miljoner svenska kronor. Samtidigt som en värdeväska från G4S innehåller någonstans mellan 950 000 till 1,2 miljoner kronor. Så grattis grabben, du måste hämta en jävla massa väskor. Fan, där. Ja, där. Ja, men och det var ju en kanagas som jag tror att ja. Ja, den var ju så jävla bra föreställningen. Jag kände, alltså när jag gjorde ettan så var jag väldigt mycket kvar inne i det. Mm. Förstår du? Och den skrev jag ju när jag var helt fuckad. Ja. Så nu vill jag göra en tvåa. Ja, men vi skiter alltså att gå ner i en källare och, mm. och liksom, utan vi tänker så stort som det är, liksom, och den publiken som finns. Så att det är bara liksom, rival, cirkus, aggressiv marknadsföring och bara göra det så stort. Och sen när de kommer så är det bara ett så här slag i magen. Exakt. Politiskt. Men det behöver man ju inte. Då är det...
ett slag i magen och sen så ska de gråta. Det var någon som var skitarg på mig när vi gjorde Menas förfall 1 för att jag inte erbjöd någon sån här terapi för människorna som hade sett pjäsen. Jag bara, erbjud mig terapi. Fuck, jag har levt det här livet. Jag har kollat på det 50 minuter på en teater sen. Gather round! Så? Ja. Miami Vice, my cocaine dreamers. Nu är det för idag, är det bra? Det är bra själv? Det är bra. Vad är det sämre? Vi tränade hårt. Vi pratade med kineser där inne. Ja, vi körde hårt. Vad gör du? Vi är fittiga nu. Vi ska göra Nebils musikvideo, du vet. Yeah, beats of Victor Ax. Musiken under klass. Jävla viskar att fienden är på jakt. Och de vill klippa en i natt. Står och gråter blod vid en brors grav. Storstad, en S60-fotar. Han är ju kvar där vi var 2008. Men ska vi bli de där som kommer in i de finare salongerna och sen stänger dörren efter oss? Jag är inte intresserad av att springa på kändisfester och high-fiva med Björn Borg och Bingo Rimer liksom. Det är inte det jag ska göra i livet liksom. Utan jag har fått en chans. Jag har kommit in på ett ställe som har stängt ut mig i flera år. Och när jag är där inne, då tror mig jag ska släppa in flera. Alltså. Det blir inte med getton så här. Ja, nej, den blir skitbra. Klockan spottar sången om det ber oss så komma vi kommer. Det här är livet utan alternativ. Programlyrik, grabbarna YouTube. Svart chip, svart mask, Axbeat. Underklassmusik, över 100 grabbar deep. Svart chip, svart mask, svart liv. Alla vet att grabben har varit fucking aktiv. Okej, då är jag klar. En ny bild, det blir fett. Det blir bra, brorsan. Vi fixar det sen själv. Eget ansvar. Mitt viktigaste budskap i musiken är att acceptera inte den position du befinner dig i. Liksom. Acceptera inte att bli förtryckt, visiterad, förnedrad. Acceptera inte att bli bortglömd. Acceptera inte att staten klipper dina vingar. Liksom. Om de försöker tysta dig, skrik och på ändå, även om det kostar dig, så gör det. Liksom. För att om vi är tillräckligt många som säger ifrån, då de kan inte göra vad de håller på att göra nu. Liksom. Plocka fram rebellen i ditt hjärta liksom och säg ifrån. Farsan sa min son, dags att packa på en gång. Läs på kastade hektorn och kvartsamtal med rektorn. Få ha med kommissarien, lögnerna noteras som notarien. Väx upp och tänk på morgondagen. Kvarter är samma sak varje dag, likadan. Förortsbarn söder om stan, blir vi barn och kickas barn. Orten den är svår, rally han fick 14 år.